English med vanlig, den är vanlig, lagt det cool. Hindi med den är vanlig, lagt det inne cool. Fult separat, ek mera pool. Tomma hage, äge brinse, valpar med hon pura skol. Ek kahani är jo sabo ko sunani är. Chalne valo ki to ruhu bhi jalani är. Ek kahani är jo sabo ko sunani är. Inki bhoog bhi to mene hi mitani är.